Det handlar alltså om garnisonens historia i stort. Och vissa pratar om garnisonen och någon säger regementet och någon säger till och med regementet. Ett vanligt uttryck här i Eksjö. Och då tänker man på olika saker. Många tänker på kasernerna. Det är garnisonen, det är regementet. Men de har ju egentligen föga betydelse för var någonstans ett regemente ska ligga eller så här. Det går att förlägga soldater precis var som helst. Det finns en exakt likadan kasern i Skövde som man skulle kunna bo i utan vidare. De som har lite mer koll på det tänker på förbandet, personalen. De som producerar förband och de som blir förband och så vidare. Men det är likadant med dem. De kan vara egentligen var som helst. Och när de övar eller är insatta i krig eller något sånt där så kan, är de någon annanstans än i sina kaserner eller på den ort där de finns. Det som egentligen har störst betydelse för en orts kapacitet för att utbilda just den här orten, det är faktiskt utbildningsbetingelserna i form av terräng, övningsterräng som man har tillgång till. Och jag vill påstå att Eksjös övnings- och skjutfält här har haft den största betydelse för att vi överhuvudtaget har militära förband här och har fått behålla dem över tid. Övningsfältet, det som fortifikationsförvaltningen äger, det är det här inringade området mellan i stort sett Stockholmsvägen och Hamnarydssjön, mellan Solbergavägen och järnvägen. 1700 hektar. Men idag hyr försvaret också mark norr om övningsfältet utav stiftet och Sveaskog. Och det sträcker sig längre norrut än min karta orkar med att visa här. Men där har man alltså möjlighet också att öva med lös ammunition, köra, förlägga sig och bedriva andra former av övningar. Men det ägs alltså inte av försvaret. Övningsfältet är 6,5 kilometer i öst-västlig riktning och 3,5 kilometer i nord-sydlig riktning. Och här finns ett stort antal anläggningar och faciliteter, brukar man ibland prata om, för att kunna öva på ett ändamålsenligt sätt. Med rött har jag markerat här skjutbanor. Skjutbana är en plats där man kan skjuta i en riktning mot ett väldefinierat mål med blinderingar och annat. Vilket innebär att man i stort sett kan skjuta utan att avlysa någon terräng runt om. Man kan vara precis bakom skjutbanan och utan någon risk. Och det har man ju då för grundläggande utbildning. Men det finns ett stort antal andra skjutplatser där man kan skjuta i olika riktningar. Man kan flytta sig i sidled och så vidare. Och skjuta, alltså ha tillämpade övningar. Man kan till och med ha anfall med skarp ammunition. Och då blir det ett annat riskområde som ligger så här. Och då, om man tittar på det här så ser man att man kan faktiskt i princip skjuta på alla de här platserna samtidigt. Så man kan alltså öva ett stort antal förband samtidigt med skarp ammunition. Dessutom kan man då skjuta indirekt eld och allt möjligt. Så man kan ha riktigt tillämpade stridsövningar. Det som idag har blivit den verkliga kärnan i verksamheten här, det är sprängplatserna som jag har markerat ut här. Det finns två mindre där man kan ha mer formella övningar, kasta handgranater, men två större. Varav den som är i nordvästlig riktning där uppe är en av de bästa sprängplatserna i Sverige, skulle jag säga. För där kan man vara 30 meter från laddningen när den detonerar i ett skydd. Titta ut genom pansarglas och se vad som händer och så vidare. Man kan använda alla sorters tändmedel. Och inte så när jag började i den här branschen, då lämnade man kvar
en särskild tändpatrull som satte fyr på en krutstubin som brann i en viss tid, så då han tog sig ut ur säkerhetsområdet. Här kan man använda alla former av tändmedel. Och på den andra sprängplatsen där får man spränga 200 kilo. Det är alltså en av de största flygbomberna som finns. Kan man spränga där. Och i dagens verksamhet när vi sysslar med ammunitionsröjning och sånt som Swedec är specialister på, är det en oerhörd tillgång. Det är en förutsättning för den verksamheten. Så de här sprängplatserna, det är hjärtat i dagens övningsfält. Sen har två små gröna pluttar där som också hänger ihop med ammunitionsröjning. Den som är längst i väster, där kan man testa maskinell minröjning och ammunitionsröjning. Och den i öster är en sensorbana där det finns sprängmedel nedgrävt. Precis som det är när man ska åka till Afghanistan eller vad man är. Den är ju inte utlagd dagen innan som på när man har en övning, utan den har legat där ett halvår eller ett år. Och likadant är det här. Här kan alltså världens alla sensortillverkare komma hit och testa sin materiel på ett realistiskt sätt. Och det där är faktiskt en världsunik anläggning. Sen finns det körplatser där man kan med blått, där man kan köra med maskiner och bilar och annat och öva innan soldaterna har fått full behörighet. Och vi har en massa broledslagningsplatser och andra ställen där vi kan bygga det som ingenjörtrupperna sysslar med för det mesta. Effektivitet är egentligen kodordet för den här närhet. Det tar 5 minuter från kasern till skjutbanan. Det tar 12 minuter om jag ska längst ut på övningsfältet. Andra förband, de kanske får åka 3-4 mil om de ska ut och skjuta. Och så vidare. Det är tillgängligt. De har tillstånd att spränga och skjuta huvuddelen av året. Mycket mer än de flesta. Idag är ju det här med miljötillstånd och sånt viktiga grejer. Och här har man alltså tillräckligt mycket tillstånd att spränga och skjuta för att kunna driva verksamhet. Det är allsidigt. Man kan i princip bedriva all militär verksamhet på det här övningsfältet. Men det började för 14 000 år sedan. Då låg iskanten, den senaste inlandsisen, här över Eksjö, kanten på den. Och det ser ut ungefär som på den högra bilden. Och då kom det en isälv som rann ut under den här kanten, ut över en stor flat yta. Och då bildades en sandur. Och det är ett isländskt ord som används inom geologin för att beskriva en sån här flat yta. Den här är fotograferad på Island där det fortfarande bildas såna här sandur. Och på den här kartan kan man se hur den sträcker ut sig. Vi har här Södra Rokalven, Bjälmen, Soåsen och järnväg. Och egentligen sträcker den sig lite grann söder om järnväg. Men här är alltså en ganska stor sån här sandur som har bildats. En jämn yta med sand. Och den är alltså en stor plan yta med låg växtlighet. Det är ju mycket lite näring i den här sanden, så det blir bara låg växtlighet. Det är ljung och lingonris och motsvarande. God bärighet och under alla förhållanden, eftersom det är mycket god dränering. Det bildas nästan aldrig vattenpölar där, utan vattnet bara rakt igen. Och det är lättgrävt. Och de här sakerna tillsammans, planyta och låg växtlighet, var ju på den
för länge sedan en förutsättning för att föra krig. När man red knä vid knä i stora förband eller infanteriet gick axel vid axel och så vidare. Då behövde man stora öppna ytor för att kunna manövrera. Och förlägga sig. Det var ju bra att man inte plötsligt låg med huvudet i en vattenpöl och man låg i tält och så vidare. Och det här kom till stor nytta år 1680. 1679 slutade det skånska kriget med freden i Lund. Och då fick Karl den XI tid att ägna sig åt uppbyggnad av armén. I första hand, men det är ja, hela försvaret igen. Det här hade ju börjat långt tidigare med Gustav Vasas fänrik och allt möjligt. Så Gustav II Adolf började också. Men innan den här tiden var ju krig normaltillstånd. Det var krig jämt. Och det innebar alltså att man funderade inte så mycket på det här med övning och utbildning och samling och sånt, utan förbanden var ju där kriget var. Men under skånska kriget kom man på att det här var, det fungerade inte så bra, så att Karl den XI tänkte då ut det här indelningsverket som hade många komponenter i sig. Och under den här 20-åriga freden som inträffade efter det här fredslutet så fick han möjlighet att genomföra den här fredsorganisationsförändringen. Och i sitt arméreglement 1680 så skrev han att varje år i augusti ska regimentschefen dra samman sitt regemente på en slät och tjänlig plats. Och under 14 dagars tid och flitigt öva alla militära exercitier. Han såg framför sig alltså att varje regemente skulle ha en övningsplats där man samlades. En gång om året skulle man samlas på den här platsen. Och det här blev ju starten till alla de här exercishedar och slätter som vi nu känner igen. Vi har då Ränneslätt, Hultsfredslätt, Kronobergshed, Ljungbyhed, Revingehed, Salsbohed med flera. Hela landet. Och i princip finns det ett sånt här namn kopplat till varje regemente som fanns på den här tiden. Var och en hade en sån här plats. Och varför valde då Smålands kavalleriregemente just Eksjö som sin plats? Jag skriver medvetet Eksjö och inte Ränneslätt. Den här kartan visar vägnätet under medeltiden. Och med gränsen mot arvfienden, Danmark i söder. Och då ligger Eksjö faktiskt ganska bra till. Och vi vet, vid åtminstone två tillfällen har man använt Eksjö och slätterna här för att samla. Det var 1450, Karl Knut som bonde. Och 1564, Erik den 14:e. Samlade sin armé här. Och förmodligen då på Ränneslätt som var den lämpligaste platsen för att slå läger och under de dagar det tog att samla ihop armén. Så det var ju en känd militärplats där. Men troligen ligger lösningen i den här bilden. Smålands kavalleriregemente, de bodde ju, de fick ju var sitt soldattorp. Varje soldat, alla 1000, fick ett eget torp. Eller fick, de fick låna det medan de var i tjänst. Och de var spridda över hela Småland. Men livkompaniet, översten, regimentschefens eget kompani, det var samlat här uppe i Vebo. Norra och södra Vebo. Och regimentschefen hade sitt boställe. Varje officer hade ett boställe. Han hade sitt boställe på Brevik här ute.
Och då var det ju rätt händigt att välja just den slätten utav alla slätter som finns inom Småland att ha som samlingsplats. Det var sen tidigare var det Livkompaniets samlingsplats eller rendezvousplats som det hette på den tiden. Och då är det ju smidigt att ta den. Översten kunde bo hemma på sitt boställe även under de här samlingarna. Och det tror jag är egentligen en grundläggande faktor. Varför man bor där. För det finns ju många andra sådana här slätter i. När inträffade det här? Ja, vi vet att det var efter 1692 som man beslutade här. För 1692 samlades regementet på en helt annan plats. Och det var före 1697. För då skrev Karl den 12:e att skadan av att kamperingsplatsen för småländska regementet är utsedd på statsens mark är ringare än nyttan som borgerskapet har av att kamperingen sker vid staden. Eksjö stad har alltså klagat hos kungen att nu har det här blivit samlingsplats för kavalleriet i regementet. Och det är mycket olag för oss. Vi blir av med bete och allt vad de klagade över. Men då tyckte kungen att nyttan av att få regementet på plats här var större. Så de fick ingen ersättning. Det är ju kul att säga att det var borgmästaren Ärlig och tillsammans med förståndig Karl Eklund som åkte till Stockholm för att förklara stadens önskemål. Men här vet vi alltså att före 1697 hade man bestämt att det här var kamperingsplatsen för Smålands kavalleriregemente. Dessutom finns det Dykers karta som väl de flesta har hört talas om, den första han ritade. Jonas Petter Dyker. 1697 ritade han den och här är bara ett litet utsnitt och kartan. Den täcker hela kommunen med stadens ägor på den tiden. Där ser man ju då Södra Rokalven, Gåsagölen, Bjälmen, Kokusgölen är väl det där. Och här är själva slätten. Det är ju inte precis som det ser ut i verkligheten, men på ett ungefär. Och här är då inritat platserna för förläggning av de här kavallerikompanierna. Det står en text rätt upp så här. Och där står det så här. Ränneslätt. Fast det ska uttalas Ränneslätt. Eller kompani, kampanjeplatsen. Kampanjeplatsen är en slätt ljungmo med kröseris ibland. Det här är ju rätt intressant för det här är ju egentligen förklaringen på namnet Ränneslätt. På den här kartan är det inte ett namn utan det är en beskrivning av platsen. Det är att ränna, det är att rida fort med hästar, rännebanor och så vidare fanns det. Och det här var alltså en slätt att rida på. Det vill säga en övningsplats för kavalleriet eller kampanjeplats. Och sen senare blev det då namnet på slätten. Men här är det en beskrivning. Man kan översätta det med övningsplats här. Och på någon karta från mitten på 1800-talet finns det ett litet torp uppe vid flygangaren som heter Ränneslätt. Då. Men det är ju flera hundra år senare. Indelningsverket fastställde slutgiltigt, det vill säga var ska de här torpen ligga, vilka boställen ska finnas, hur många soldater ska det vara, vem som är rusthållare och allt det här beslutades 1695 slutligen. Och då tycker jag vi kan komma överens om att det är datum för när Ränneslätt blev samlingsplats och garnisonens övningsfält. Tyvärr upptäckte vi det då 15 år för sent, för det hade ju varit underbart att fira 300 års jubileum utav det. Men så är det, man kan inte få allt här i världen. Hur har det då sett ut över tid? Jag har gjort en liten tidsaxel här. Inledningsverket infördes alltså 1695 slutligt. 5 år senare var det dags att ut i krig igen. Det var Karl den 12:s krig. Där regementet var ute på olika platser. Senare under 40-talet var man lite några gånger i Finland.
50-talet var man i Pommerska kriget. Och i slutet på 1700-talet var man i Finland och i Skåne på sådana krigsäventyr. Bland annat i Finland var man med i marinens stora övningsslaget vid Svensksund. Fast det var ett kavalleriregemente. Och därför står Svensksund som segernamn på kavalleriets fana. Och sen avslutade man sitt eget och Sveriges krigshistoria genom att delta i Napoleonkrigen i Tyskland. Men det är ju ganska mycket tid emellan här som man var hemma och genomförde det här. Det vill säga kompaniövningar kanske en gång i månaden eller varannan månad. Regimentssamling en gång om året och generalmönstring var tredje år. Och då höll man till här ute på Ränneslätt. Det här pågick i lite över 100 år. Till nästa omvälvning inträffade, det var inte så mycket omvälvning, utan man hade upptäckt att det här sättet att försörja armén med personal, det var bra på många sätt, men det hade vissa brister. Det var svårt att få ny personal, ersättningspersonal. Så då införde man den allmänna beväringen, som det då hette. Det var en mycket kort utbildning för en liten del av den manliga befolkningen. Kanske högst 20% i början togs ut till sådana här utbildning. Sen ökade det successivt för att det är ganska allmän mot slutet av den här perioden. Men samma år inträffade en annan fredsorganisationsändring, nämligen man delade regementet mitt år. Så 500 soldater fick behålla hästarna och kallades så småningom Smålands husarregemente. Och 500 blev av med hästarna och blev så småningom Smålands grenadjärkår. Och grenadjär det syftar på handgranater, de var någon sorts elittrupp som gick först och kastade handgranater. Men de fortsatte också här, så på den tiden blev det då två regementen som kamperade här ute. Och det här pågick fram till den allmänna värnplikten infördes 1901. Då revolutionerades hela försvaret. Eller armén åtminstone. Och det innebär alltså att under drygt 100 år var det Ränneslätt kavalleriregementets samlings- och övningsplats. För att sen blev husarregementets och grenadjärkårens samlingsplats med samma funktion. Och husarerna höll till norr om Solbergavägen och grenadjärerna söder om Solbergavägen. Och från 1834 blev det också övningsplats för beväringen. De hade tidigare hållit till ute på Kvarnarp med sin utbildning. Och på 1840-talet såg det ut ungefär så här. Det vill säga att man hade börjat att bygga ut en massa ute på slätterna. Och där är någon av de här kåkarna står ju kvar väl på plats. Och där är en står i alla fall på bakom heter det Nordea på parkeringsplatsen där söder om kyrkan. Och man byggde ut slätten också. 1814 begärde man tillstånd att få bygga ut. Och då tog man fick tillstånd att göra det. Mot att stadens näringsidkare fick ensamrätt på marktenteriverksamhet och att sälja brännvin på Ränneslätt. Och då fick man lov, man tog ner skog, man kopplade ner ett antal kullar och man fyllde igen några surhål. Så man utvidgade själva övningsplatsen. Men ett stort antal byggnader byggdes också. Det intressanta är att markägare var under hela den här tiden Eksjö stad. Eksjö stad hade fått marken i förläning av Johan III redan 1586. Under hela tiden fram till 1901, eller rättare sagt till 1903, så våldgästade försvaret på stadens mark utan någon särskild ersättning.
Men stan klagade ju också med jämna mellanrum. Men fick sällan något gehör för det, utan de flesta tyckte att ja, ni har så mycket nytta av försvaret ändå, va, så att ni behöver ingen särskild ersättning för det. Men 1901 års försvarsbeslut, det var ju riktigt omvälvande när man införde allmän värnplikt. Alla män skulle utbildas och det innebar bland annat att man skulle ha vinterutbildning. Och då insåg man att då kan man ju inte tälta hela vintern på de här övningsplatserna. Utan nu går det åt att man bygger hus åt soldater. Och då började man bygga kasern. Man hade börjat bygga kasern åt vissa förband redan tidigare, men den allmänna kasernutbyggnaden började. Sen flyttade man runt förband. Och det hade att göra med officerarnas tjänstgöringsförhållanden. Tidigare hade de ju bott på sina boställen eller privata gårdar eller var de bodde och varit inne och tjänstgjort lite då och då. Men i huvudsak var de jordbrukare eller motsvarande. Nu fick de heltidsanställning i försvaret. Och de var tvungna att bo på den här garnisonsorten där förbandet fanns. Och då började man fundera till var ska de här förbanden ligga för att svara upp mot en social miljö och annat. Det var ju inte alla som ville bo i Hultsfred till exempel utav officerarna. Dessutom halva förbandet, det var bestämt i det här beslutet, de skulle försvinna härifrån. De fick flytta till Karlskrona allihopa. Och då uppstod frågan, var ska Smålands husarer kaserneras? Var ska man bygga de här kasernerna? Då var kommunen, staden menar, på hugget. Redan 3 månader före beslutet så tillsatte man en deputation som senare kallades förläggningskommitterade. Och de fick vida befogenheter. Det finns inga protokoll från deras verksamhet utan de bara fattade beslut och så genomförde. Och det var ju inte vem som helst som ingick i den här deputerade. Häradshövdingen, borgmästaren, rådmannen, trafikchefen vid järnvägen här nere. Och en överste. Men det var inte någon av de tjänstgörande överstarna som fick vara med i den här. Utan det här var en före detta regementschef som man tog in i den här. Och det får sin förklaring senare varför man inte ville ha någon av dem med i det här. Och som militär gisslan höll jag på att säga, fanns en suppleant, ryttmästaren Ribbing. Som tjänstgjorde den här. Men här satsade man alltså rejält utav sina personella resurser ifrån stad. Och den 27 juni, det är ungefär 2 veckor efter att försvarsbeslutet fattades. Då fattade stadsfullmäktige beslut om att stan är villig att upplåta mark som erfordras för Smålands husarregemente. Och även ett regemente. För man förväntade sig att få ersättning för den här grenadjärkåren som skulle flytta. Och det man kikade efter var Kalmar regemente. Som vi kom till. Och den här kommittén fick i samma beslut vida befogenheter att förhandla med försvaret och att även träffa avtal om den här marken. De alternativ man diskuterade var Eksjö, det var ju naturligt, här var den gamla samlingsplatsen, men även Linköping och Norrköping. Och det hade väl att göra med att man ville ha lite större städer att knyta upp förbandet. För Östergötland var regimentschefen överste Kassel och kavalleriinspektören prins Karl. Och det här hänger ihop med officerskåren. De ville inte vara kvar i Eksjö. Eksjö var för litet. De ville komma till en större stad där man hade annat socialt umgänge och utveckling och så vidare. För Eksjö var generalstabschefen och 3 tidigare regimentschefer som nu hade höga befattningar i försvaret. En Bråkenhielm och jag kommer inte ihåg namnet. Men de hade hög, de jobbade för att Eksjö skulle vara kvar.
liksom chefen för fortifikation. Och det här 1902 fattade riksdagen beslut om pengar till kasernerna, och i januari 1903 så fick Eksjö stad ett brev ifrån fortifikationen formulerat för det inom den röda begränsningslinjen innesluta området fordrar krognan av staden Eksjö i och för dit förläggande av Smålands husarregemente. Det var ord och inga visor. Men man hade ju redan fattat beslut att man skulle ställa upp lite på det här, så att man försökte förhandla lite, bland annat om att få ta ner skog och ta ut lite virke, och det fick man faktiskt göra. Men däremot vill man också ha inskrivet att marken skulle återgå till stan om regementet lades ner. Och det fick man tvärnej på. Nej, staten behåller marken. Och det här gick man med på och skänkte alltså marken tillbaka, kan jag säga, till kronan efter 16, vad blev det, 300 år ungefär. Man hade ju fått av kronan en gång 1568. Avgörande skäl var vård av traditionerna. Smålands husarregemente måste ju naturligtvis ligga i Småland. Men även det man hade lagt ner och byggt ut på Ränneslätt, inte bara i byggnader utan även övningsmöjligheter. Och det här att stan skänkte marken var ju en grundläggande förutsättning för att husarregementet skulle vara kvar här i stan. Och där gjorde ju stan en verklig insats för det här. Infanteriförbanden hade man inte tagit ställning till. De låg ett senare varv. Men 1904 så tog statsfullmäktige upp det här igen på uppdrag, den här kommitterade. För då upptäckte man att de hade ett S i rockärmen. Det skulle ju någon gång beslutas om var infanteriet skulle ligga någonstans. Och det var det att det här övningsfältet som man nu hade skänkt till stan, det var dimensionerat för två regementen. Det var ingen som hade pratat om tidigare, men det fick man reda på nu. Och det var de här två regimentscheferna som var inblandade, Kassel och Krügelberg hette han som var chef för Kalmar regimentet. De hade haft i uppdrag att rita upp det här övningsfältet. Och varför det blev för två regementen, det kan man ju fundera på. Det som är riktigt konspiratoriskt lag tror ju att de tog i här så mycket de orkade för att få staden att säga nej. Och inte skänka mark. För ingen av de två ville att regementerna skulle vara här i Eksjö. Men så var det, och staden lyckades få Krügelberg skriva på ett papper om att det var dimensionerat för två regementer. 1906 fattade man beslut om pengar till det här, och då ställdes frågan på sin spets. Var ska Kalmar regemente läggas ner? Och då fanns det fyra alternativ. Det ena var naturligtvis Kalmar. Kalmar regemente måste ligga Kalmar. Hultsfred, det var ju deras gamla övnings- och samlingsplats. Där hade de varit i över 100 år. Vimmerby skulle jag kunna tänka mig var någon sån här nödlösning för att man skulle få en lite större stad att haka upp det på, men ändå nära Hultsfred. Och Eksjö, det berodde faktiskt på att i Kalmar regemente hade sin chefsexpedition i Eksjö sedan 1836. Alltså i 70 år hade Kalmar regemente sin chefsexpedition. Ja, jag tror där Rud Olsson ungefär huserar idag. Där låg Kalmar regementets chefsexpedition. Och varför det? Det undrar man. De hade övningsplats i Hultsfred. Jo, det var så att de flesta regimentscheferna på Kalmar regemente, de hade sina privata boställen runt om Eksjö. Någon bodde på Ryningsholm och lite så här.
Och därför hade alltså de sin regementsexpedition i Eksjö under 70 år. De här två småorterna, Hultsfred och Vimmerby, de försvann ganska snabbt. Och då stod det mellan Kalmar och Eksjö. För Kalmar talade det historiska sambandet. Här var förbandet uppsatt 1623. En viktig faktor är att det ligger inom inskrivningsområdet. Soldaterna till det här förbandet skulle ju komma från Kalmar län. Rekryteras därför. För de flesta var det självskrivet att Kalmar regemente ligger i Kalmar. För Eksjö talade bättre övningsfält. Avsevärt bättre övningsfält. Möjligt. Regementets expedition hade funnits här. Och samövningsmöjligheterna med kavalleriet var ju viktiga. Och vi är ju några stycken här som har hållit på med sådana här fredsorganisationsförändringar och sånt. Man känner ju igen det här. Här blandas höga och låga motiv och relevanta och irrelevanta om vartannat. Och det, så man tar det som passar en bäst, så att säga. Det Lars Tingsten, född i Ingatorp förresten, men i övrigt inga kontakter med Eksjös militär. Men han var general och chef för landförsvarsdepartementet. På den tiden hade försvaret två departement, ett för marinen och ett för landförsvaret. Han skrev i sina hågkomster att dessa kommissioner som tillsattes blev tummelplatser för bygdepolitik och lokalintressen. Vi känner alla igen. I Kalmar var det ännu sämre än i Linköping beställt med den övningsterräng vilken ständigt skulle stå regementet till buds. Han antyder att Eksjö hade blivit lovad att få Kalmar regemente redan tidigare. Och Eksjö hade varit huvudorten för regementets chefsexpedition. Nu spjärnade emellertid officerskåren emot Eksjö allt vad den förmådde. Den ville vara sig själv i det avlägset belägna Kalmar, där den ifrågasatta övningsplatsen knappast lämnade utvecklingsutrymme för ett kompani. Det var alltså departementschefens värdering av det här underlaget. Och det är ju ganska entydigt att det var övningsfältet här som fällde avgörandet i slutändan. Valet här. Man kan ju också säga att om de hade fått sin vilja fram här, officerskåren, så hade ju förbandet lagts ner redan 1982 eller 89 eller något sånt där. För då hade de varit ensamma där. Beslutet fattades 1907. Det blev ett ramaskri. Alla lokalpolitiker satte igång verksamheten, så det slutliga beslutet fattades inte förrän 1913. Och sen blev det ett kakalorum om byggplaner och annat, så att som ni vet blev det förrän runt 1920 kunde man flytta in i kasern. Nästa försvarsbeslut som betyder något för Eksjö är 25 års försvarsbeslut. Det är stora nedrustningsbeslutet. Och det var två saker som hände här. Dels var det ju att kavalleriet lades ner. Eller rätt sagt K4 lades ner. Ing 2 fick flytta hit. Och Jönköpings regemente fick samordnas med Kalmar regemente. Vad gäller Göta ingenjörkår, så var det trots övningsfältet. Trots övningsfältet. När man hade rankat alla tänkbara platser där man kunde lägga Göta ingenjörkår, så kom Eksjö sist. Först kom Karlstad vid Klarälven. Och det hängde ju ihop med att det viktigaste ingenjörtrupperna sysslade med den tiden, det var att bygga broar på flyt på älvar. Det var det absolut viktigaste uppgiften de hade. Och det var ju rätt svårt att ordna till här i Eksjö. Landskrona var högre rankat, där kunde man bygga bro i vallgraven och ja, massa sånt. Så att här var det bara pengarna, det fanns en ledig kasern, det var det billigaste som fanns, det var att flytta hit
regementet. Och det är åtminstone jag jättetacksam för att man tog det beslutet. Att man valde Eksjö. Men man hade ju välja mellan Jönköping och Eksjö när man skulle slå ihop de här två regementena. Troligen var det så att man hade modernare kaserner här. Jönköpings regemente bodde ju i det som idag är Ryhovs sjukhus. Och de var byggda tidigare, så de var moderna. Det är det som sägs att det var motivet. Men jag kan också tänka mig att övningsterrängen hade ett avgörande betydelse där. För när de skulle skjuta fick de ju åka till Skillingaryd. Så det kan ha varit en... Nästa grej som händer på övningsfältet är en utvidgning 1942. Vi hade, det här var alltså det övningsfält som garnisonen ägde, så att säga. Och 1942, under brinnande krig och beredskapstjänstgöring med mera, man skulle grundutbilda soldater, man skulle öva beredskapsförband och med mera. Då blev det här alldeles för lite. Dessutom hade ju vapenutvecklingen gått här att man behövde större utrymme för att öva. Och då frågar man sig, vart ska vi utvidga? Och regimentschefen, översten Vukats, han föreslog Eksjöholm. Skulle man köpa in och utvidga övningsfältet hitåt. Men det var ju många förståndiga människor som inte tyckte det här var jättebra, utan att få ett övningsfält som var delat utav stan och så vidare. Utan som förordade en utvidgning åt andra hållet. Och en av dem var Carl Wernberg, som då var bataljonschef på en av de här beredskapsbataljonerna, som tyckte att man skulle flytta västerut. Han upptäckte att hans skrivbiträde, inkallad beredskapstjänstgörande skrivbiträde, hade två egenskaper, man hade två fördelar som passade in här. Dels var han son till ägaren av Moholm. Och den ägaren, han ville sälja Moholm. Så han var beredd att sälja. Den andra egenskapen var att han var lantmätare i det civila och anställd på Domänverket, som ägde försvarets mark på den tiden, och tjänstgjorde hos domänofficeren, överste Vikander, som hade varit regimentschef på I12 tidigare. Han måste ha varit rätt gammal, för han var regimentschef 1927. Men han hade en sån här arbetstjänst på Domänverket. Och här såg Wernberg chansen. Så han gav skrivbiträdet permission och försåg honom ett brev. Och så fick han åka till sin chef, överlämna det här brevet och förklara läget. Och det dröjde bara ett par dagar, så var Vikander här nere. Och man diskuterade de här möjligheterna och kom fram till att man skulle köpa in den här marken. Ett antal gårdar här, det är Holmsryd, Moholm, Lövhult, Uddhult, Norrhemmet, en del av Risan och Klacken. Holmsryd, ja. Stora. Och den fick ju ge namn, Holmsryd fick ju sen ge namnet åt det här. Men det här tyckte de var ett bra förslag, och det var egentligen genialt. För det är så här att marken här emellan, den ägde ju kommunen. Och under beredskapstid och sånt var det ju inte tal om annat än att man fick öva på kommunens mark. Och då fick man ju dubbelt så mycket i ett klipp här, direkt. De kom överens. Regimentschefen kom hem, han hade varit borta då. Kom hem, han övertalades att det här var en bra lösning. Och man skrev under, och Wernberg tillsammans med en representant för skogsbruket och en för jordbruket bildade en kommitté som satte igång med arbetet. Och den här skogsmannen, han undervärderade egentligen skogen lite här, tyckte Wernberg.
Så han lyckas övertyga den andra mannen i kommittén att vi måste höja det här. Och de kom överens om det, och det visade sig efterhand att de låg 25 någonting kubikmeter fel i den här värderingen. Så jag blev rätt. Och man kom överens, och det var bara det här i klacken var tydligen lite problem man fick expropriera. Men det övrigt gick, genom att man la sig på en rimlig nivå när det gäller ersättningen, så lyckas man genomföra det här utan några större problem. Och det var ju jätte... Det enda var att man hade ju då förbigått han som hette fördelningschef på den tiden, på senare blev det militärbefälhavare, det vill säga chef för försvaret av södra delen av landet. För han hade tänkt sig att man skulle bygga ett stort övningsfält vid Iversjön. Och nu när den här affären blev av så blev det mycket svårare att genomföra det där. Så han blev ju rent ut sagt förbannad. Men det tog de med jämnmod här. Det var en så bra affär. Så det här var egentligen en sätt för framtiden. Sen en jättegrej som genomfördes. Och jag vill framföra ett varmt tack på stund till överstelöjtnanten Wernberg och översten Vikander för utomordentligt förtjänstfulla insatser för garnisonen. Mm. 1965 var det dags igen. Då ägde man alltså den här biten och den biten som var inköpt. Och nu insåg man igen att nu hade vapenutvecklingen och taktik och annat ändrats, så nu behövde man med ännu större områden. Och då funderar man faktiskt på att skapa gemensamt skjutfält med vad heter det, I11 någonstans emellan. Men till slut så kom man fram till att vi köper in de här bitarna. Så i steg ett köpte man det där av kommunen, det var ju enkelt. Och sen köpte man det som heter huvudsak Hamnaryd där ute. Och vad jag har förstått gick det ganska smärtfritt det här. Jag har hört något gurgel i södra kanten där att det inte är så populärt med försvaret där nere. Men i huvudsak genomfördes det där snabbt och elegant. Och nu hade man ju ett bra skjutfält. Sen kom vi till nedläggning. Det började ju redan 1982. Försvarets avveckling, eller på sig. Och då var ju I-12 i hissen. Var ju föreslagen av försvaret att läggas ner. Men räddades av folkopinionen i stort sett. Och det dåvarande centerpartistiska styret. 89 var det dags igen. Då var det Ing 1 eller Ing 2 man skulle lägga ner. Och I-12 eller I-11. Jag pratade lite med Wille om det här. Och det är väl så att i verkligheten var det inte så allvarligt för I-12. Men vi som var lite vid sidan om upplevde det så i alla fall. Men egentligen var det så här att de förbanden som var ensamma, det vill säga I-11 och Inget, låg ju illa till. Då hade man idé om att man skulle försöka ha så många förband som möjligt på ett ställe. Och då I-11 och Inget som låg för sig själva låg ju illa till. Men jag kommer i alla fall starkt ihåg att övningsfältet var ett viktigt slagträ i den här debatten. Dels mot I-11 som ju fick åka 4 mil till Kosta för att öva. Och Ingets övningsfält i närheten av Södertälje är inte så där jättebra egentligen, eller var inte så där jättebra. Och beslutet blev ju att Inget skulle flytta till Strängnäs och samlokaliseras, och I-11 lades ner. 92 och 96, då var det strid på kniven mellan Inget och Inget igen. Man genomförde aldrig den här flytten av Inget av någon anledning som jag inte riktigt har klart för mig. Utan de fanns kvar. Och inför försvarsbeslutet 92 dök det upp ett starkt hot mot Ing 2. Det fördes en mycket stark lobbyverksamhet i Stockholm
för att man skulle ändra beslutet, låta inget vara kvar och lägga ner Ing 2. Och de hade ju en hel del på fötterna egentligen, för att när, då pratades det ju mycket om det här med hög beredskap och överraskande angrepp och sånt där. Man ville ha mycket förband nära de stora städerna. Och närheten till Stockholm, närheten till andra krigsuppgifter och så vidare. Men vi hade fortfarande övningsfältet, samlokaliseringen med I-12 var ett starkt argument och rekrytering. Och personligen, jag var ju då i flera vändor i Stockholm och pläderade för det här, va? Så övningsfältet var ju en av de absolut viktigaste effekterna. Och det, för då började det här med ammunitionsröjning och med inröjning att flyta upp. Och då hade vi ju ett oerhört försteg framför inget genom de här sprängplatserna som vi har möjlighet att ordna här ute på fältet. Och jag är helt övertygad att det var en av de absolut viktigaste orsakerna till att Ing 2 blev kvar, att inget sedermera lås ner. 97 var det dags igen. Då hade man ju beslutat om det här. Nedläggningen av Ing 1. Lika förgjordat började man tjata om att Swedex skulle ligga på Almnäs tillsammans med Swedint. Och då var det definitivt övningsmöjligheterna som fällde avgörande till den debatten. Min slutsats är alltså att övningsfältet har haft stor betydelse för Eksjö garnisons bildandet 1695. Överlevnaden 1903 när man valde mellan Eksjö eller Östergötland. Utvidgningen 1907, det vill säga Kalmar regementets hitflytt. Och sen överlevnaden i de här senare försvarsbesluten. Och placeringen av Swedec här. Helt avgörande att vi hade tillgång till det här fina övningsfältet. Eksjö kommun har ju agerat kraftfullt här i många stycken. De har, i de här senare sessionerna har de ju alltid ställt upp och deltagit med kraft. Och den strategiska grejen var ju när man sålde marken till försvaret. Det var ju den helt avgörande insatsen från staden. Om det sen beror på att man värnar om stan eller försvaret, det låter jag andra avgöra. Men det här kanske kan vara ett tecken. Va? Remontering på Ränneslätt, en teckning av Albert Engström. Remontering, det är när man köper in hästar som ska bli stamhästar. Och Anders, som då bor granne med Ränneslätt, naturligtvis, han undrar om hur går det? Får vi behålla husarna nu? Och majoren, ja det vet jag inte min gubbe lilla, men Kalmar regemente får vi hit, det har jag hört. Kalmar regemente, fasen i Kalmar regemente, så det är gödseln vi vill ha. Därmed var jag klar.